Har vi med oss Johanna Sandahl som jobbar på Naturskyddsföreningen. Hur tar du emot det här beskedet? Ja, men det är ju självklart ett väldigt, väldigt allvarligt beslut som är fattat idag. USA är ju världens näst största utsläppsland och när ett land backar ur ett avtal som det här så är det förstås en väldigt, väldigt allvarlig signal till världen. Samtidigt måste jag säga att det här är ju ändå ett avtal som fortfarande gäller. Och tittar vi runt om oss i världen så är det många andra länder som verkligen har tagit det här på allvar. Det är väldigt, väldigt hängivna. Länder som Kina och Indien där man nu ser att man fattar beslut om att stoppa kolproduktion till exempel. Men USA står som du säger för en stor del av miljöpåverkan. Är inte det här väldigt allvarligt i så fall? Jo, det är jätteallvarligt. Samtidigt så är det bra då på sätt och vis att alltså det som har hänt de senaste fem åren är ju att marknaden har börjat tala ett helt nytt språk vad gäller energiförsörjning i världen. Och ser vi det som händer nu så har ju alltså det sker en energiomställning som är jättetydlig och solkraften är idag världens billigaste energikälla så att världen kommer att utveckla energin. Det kommer ske en energiomställning nästan oavsett vad Trump gör. Men självklart är det ett väldigt stort bakslag. Mm. Vilka länder är i framkant skulle du säga när det kommer till miljöavtalet? Alltså i Kina sker det ju väldigt, väldigt mycket just nu. Och det finns en hängivenhet där som är väldigt positiv. Sverige har ju också håller fana väldigt högt upp. Jag tycker att det är viktigt att Sverige nu trycker ännu mer på EU. Att EU tar den roll som man säger sig ha, nämligen att vara i framkant. Det har inte riktigt varit så på sistone inom EU, men jag hoppas verkligen att Sverige kan vara ett land som bidrar till att EU tar ännu mer ställning och ännu mer tydligt markerar att det här är vägen vi måste gå. Och Sverige tycker jag också har en väldigt viktig roll att jobba på att säkra upp att länder hänger kvar i avtalet och ser det här som viktigt. Precis som man gjorde när Bush inte ville skriva under Kyoto-protokollet för 20 år sedan. Sådär. Så att, det finns länder som är i framkant, men det behöver förstås bli ännu fler som kliver fram. Kan omvärlden på något sätt sätta press på Donald Trump nu? Jag tror väl att jag tycker många länder ändå har varit ganska tydliga och jag tror att marknaden kommer nog att vara ännu viktigare kanske. Det är ju frågan, en stor fråga här om de lättnader och den stimulans som Trump gör till kolindustrin, om det alls förväntas räcka. Det har man ju höga företagsledare inom kolindustrin säger att det här räcker inte. Det är ändå en död bransch. Så att jag tror att marknaden, om utvecklingen fortsätter som den gör, vilket den ser ut att göra, så tror jag att det kommer att vara en otroligt fortsatt viktig signal. Att det här är en död idé. Vi går in i en energiomställning som blir av. Kan man rent konkret säga vad betyder det här för USA nu? Nej, det är ju svårt. Men jag tror ju att, alltså, jag tycker ju ändå att bland världens länder så är ju inställningen att det här är vägen vi måste gå. Man är hängiven Parisavtalet. Och det är ju mer liksom vad man tänker om USA som land. Det här är ju ett väldigt bakåtsträvande beslut som jag tror kommer lägga liksom lite sordin på stämningen. Eller USA kommer betraktas på ett annat sätt som en bakåtsträvande nation. Vad säger dina kollegor nu på Naturskyddsföreningen om det här som vi precis har fått höra? Ja, nej, men det självklart. Det var ju inte oväntat. Det har ju legat i pipeline så att säga ganska länge. Men självklart har vi allihopa här hoppats att det inte skulle bli så här. Så det är verkligen inga positiva reaktioner. Tvärtom är det ju förstås någonting som vi beklagar väldigt stort. Tack så mycket Johanna Sandahl på Naturskyddsföreningen för att du kunde vara med i TV4-nyheterna live.